Hejsan, jag sitter här med min kollega Jan och vi pratar om chattbottar och AI som vi bland annat jobbar med. Och du sa en intressant sak Jan om att när många företag vill investera i en chattbot så är det ganska lätt att man missar några andra bitar. Kan du berätta det igen? Just det, vi skojar lite grann om att det ibland blir lite grann som kejsarens nya kläder. Jag tycker att det är otroligt spännande med ny teknik och jag tycker att det är fantastiskt att företag vågar ligga i framkant och utforska och investera i det här området. Sen hade man önskat att man ibland kanske lyfte blicken lite och funderade på i vilket sammanhang ska det här verka. Det vill säga en chattbot är ju bara en del av en process eller en del av en kundresa. Och att man reflekterar över vad är det vi vill att den ska tillföra eller vad är det vi vill att den ska ersätta. När botten ska kopplas in. Precis, därför att många gånger så är det ju så att det finns kommunikationer och konversationer som skapar ett värde för mig som kund och för företaget eller organisationen. Där jag kanske vill ha en människa-till-människa konversation. Och då behöver jag ju ha en lösning som förstår vilken resa är min kund på? Var har de varit någonstans? Vad är de? Vad är den bästa approachen just här och nu? Och det är ju saker som oftast en chattbot inte klarar av att göra. Den klarar av att förstå text och analysera det och svara tillbaka. Okay. Men allt det andra, profileringen, uppbyggnaden och historiken och sånt, det är ingenting som en vanlig chattbot bara har av sig själv. Nej, och jag tror att det är nog det många kunder upptäcker efter ett litet tag. Att man kör igång en chattbot. Man kan se det faktiskt på några av dem som har varit tidigt ute. Att chattbotten kanske inte är jättebra tränad. Därför att man har haft ambitionen att den ska kunna hantera alla typer av kundkontakter. Istället för att välja kanske specifika use case. När botten kör fast så berättar botten att jag förstår det inte eller jag kan inte ta det här vidare. Vänligen kontakta vår kundservice. Och så är du disconnectad, det finns ett telefonnummer du ska ringa. Det är irriterande för vi är redan online tillsammans digitalt. Precis, och har jag startat min resa digitalt så ska jag inte behöva tvingas vidare till exempel en telefonkanal. Men nu ska vi flyttas över till en mänsklig agent. Exakt, och att den överflyttningen sker sömlöst. Någon lösning jag var inne och tittade på där jag körde fast, då blev jag först erbjuden att ringa och jag blev erbjuden att bli uppringd och jag ville inte något av det. Och då sa de okej, men då ska du få chatta och så är det ett annat gränssnitt och så var det så mycket kötid så att ingen kunde hantera det. För det märker man ju ofta. Man chattar med en bot som verkar sitta nere i källaren och sköta någon slags first line. Sen så är plötsligt när det klarlägger så byter det gränssnitt och man är helt annat system. Det kan ju inte vara bra för verksamheten. Det måste vara väldigt kostsamt för verksamheten att ha bottar. Vissa serviceagenter som är bottar sitter här och så har vi människorna som sitter här. Hur man får göra statistik och hela den här rapporteringsbiten. De ska vara som botten ska ju vara som en del av ditt team. Och ibland är det ju så att en konversation kan innehålla delar som en bot kan utföra. Andra delar som en människa ska göra. Det här som vi kallar för hybridvarianter. Det kanske är så att i konversationen så behöver vi visa kunden någonting. Vi kanske behöver ta kunden till en viss sida. Kunden kanske måste logga in och verifiera sig innan vi kan hjälpa dem. Då måste vi ha koll på att är kunden kvar på sidan? Är kunden inloggad? Är den verifierad? Innan konversationen kan starta. Den orkestreringen behöver man ha en plattform som kan hantera. När jag lyssnar på dig Johan så låter det som att det är inte bara att gå ut och investera leta efter en chattbot. Det är mer att tänka på för själva botterna. Ja, absolut. Man ska tillbaka egentligen till där vi börjar. Lyft blicken, fundera på i vilket sammanhang, i vilka typer av kundkontakter kan en bot göra nytta. Vilka typer av kundkontakter kanske det är någon form av hybridvariant. Och se till så att man har en plattform för den digitala kundkommunikationen och koppla en bot till den plattformen. Istället för att köpa en bot och försöka utveckla allt det där i botlösningen efterhand. För det kommer bli otroligt kostsamt, kommer ta extremt lång tid och man kommer aldrig få samma funktionalitet som om man börjar med plattformen på plats och sen du kanske har flera bottar till exempel.
För det låter ju som att i det här ganska tidiga skedet utav chatbot-teknologier, att om man skulle satsa på fel häst, det är väldigt kostsamt, man måste byta ut hela plattformen. Men istället då kan man byta ut botten när man behåller sin plattform. Exakt. Okay. Ja, intressant, tack så mycket Jan. Tack själv. Ja, vi ses. Ha det gott.